كي نستا سار بي أودر لسك هونان سمي تنكر بودن هر سمير ات ودن سمير تو لفينس أوليكا ست أتلسة دن هر غرافيس تل اكسامبل أدي هونس متودن أو سبسيتو هونس متودن ريكسر بلوس أو مينوس سو أوتوماتيسك فرمين ديل أتيوكسك أنفندا أدي هونس متودن سو يكسكا دهر دن دار سو دن هر النول سو فور يوغ فم اكس اللي كمات يو 30 ديفيدار يو بودا لد من فم سو فور يوغ اكس اللي كمات 6 او دو هر يوغ om jag ska använda 2, 1 då, x plus 3i är lika med 21. Så är jag minus x där, minus x. Så är 3i är lika med 21 minus x är ju 6. Så 3i är lika med 15. Dividera med 3, dividera med 3. Så får vi i är lika med 5. Så om vi skriver svaret x är lika med 6, i är lika med 5. B. Jag ser fortfarande plus och minus, så om jag skulle kunna multiplicera den här med 3, så får jag för ettan är 2x plus 3i är lika med 6 när jag nämner ettan och sen tvåan där. Det menade jag de ekvationerna. Så har vi 12x. Så tar jag med 3i är lika med 4, 54. Okej. Så om vi adderar den så har vi 14x, inte 24. 14x är lika med 0, 60. Det ska vara 70. Så om vi dividerar båda led med 14. Dividerar båda led med 14. Så det var x är lika med 5. Det ska vi göra räkna i. Så om vi använder ettan där. Så har vi 2x. Och där med 3i. Är lika med 16. Så minus 2x där. Minus 2x. Så har vi 3i. Är lika med 16. Så 3 med 2 multiplicerar med 5. Så 3i är lika med 16 minus 10 är ju 6. Dividar med 3. Dividar med 3. Så får vi i är lika med 2. Så x är lika med 5. I är lika med 2.